god dag hit från skogen. Det är ett underbart väder här idag. Det ösregnar, men det är vackert så det förslår. Ute och tar en promenad här, det är så stilla och känner, nej men vad är det här nu? De där jävla sommarstugsgästerna. Att de måste ha brott i sommartorget. Till och med hunden blev ju rädd. Ja, men det är som det är. Ha det så bra.